Hej! I denna videon så vill jag prata lite om arrayer och varför de är användbara. Så arrayer är samma sak som variabler, men istället för att en variabel kan hålla ett värde så kan en array hålla flera värden. Och det här är användbart inom datorkunskap för att ofta så det som datorn är väldigt, väldigt bra på, det är att göra många saker och titta på många olika ting mycket, mycket snabbare än någon människa kan. Och när vi behöver titta på många saker så behöver vi använda oss av en variabeltyp eller en variabel som kan hålla flera saker på en och samma gång. Så att vi kan med loopar som jag har gått igenom innan gå igenom alla saker och se om det som vi letar efter till exempel kanske finns. Och det är där arrayer kommer in. När man pratar om arrayer så pratar man ibland också om listor. Och en array är som en lista med saker. Och vi kan använda det som en inköpslista, att vi har saker som vi behöver köpa in och efter vi har köpt in det och lagt det i vår kundvagn så kan vi ta bort det ifrån listan eller checka av det så kan vi fokusera på de sakerna som är kvar. Detta är lite konceptet med arrayer. Så istället för, som jag pratade om innan, att en variabel är en låda så är arrayer flera lådor efter varandra i en sekvens. Så låt oss titta lite på hur man skapar en array och hur man använder sig av den. Så jag väljer att skapa en ny Java-klass som alltid. Arrayer, arrays, exempel. Och så väljer vi att ha en main-funktion här. Som alltid. Och om ni kommer ihåg det. När man skapar en array med num eller en variabel med nummer så gjorde man på det här sättet. Men när man skapar en array av nummer så gör man på det här sättet. Samma princip. Här glömmer jag alltid. Är det här? Jag ska kolla på Ehabs exempel som han har lagt upp. Just det, man har det där. Jag glömmer ibland. Ibland har man de här parenteserna här. Eller så har man dem här. Men man ska ha dem här. Så, eller parenteser. Det här kallas ju för brackets. Så för att signalera att man har en array så använder man sig av sådana här brackets. En till vänster och en till höger. Sen ger man namnet på arrayn. Och sen tilldelar man det en ny array på det här sättet. Och innanför dessa bracketsen, när man säger new int i det här fallet, så säger man hur många slots eller hur många lådor, variabler av typen int som den här arrayn ska innehålla. Och vi kanske vill att den ska innehålla 5 stycken. Så här har vi skapat våran array. Och då finns det nu ett sätt att tilldela värden till array där man säger number array. Och sedan så använder man square brackets och ett nummer som då identifierar vilken position i arrayn vi är ute efter. Och i den här arrayn så finns det 6 stycken positioner. Och då kan man fundera, det står ju 5. Fast datorn som jag har pratat om tidigare räknar ifrån 0. Så 0 är den första positionen i arrayn. Och därefter kan man tilldela ett värde till den första positionen. Därefter kan vi kopiera detta 5 gånger. Och sen säga. Så. Och då ser vi här nu att vi har tilldelat 10 till varje, men vi kan ändra nummerna. Så vi tar 13, 666, 1337, 420, 999, 123. På det här sättet då så kan vi se att vi har flera olika värden inuti en array. Och om vi vill komma åt något av de här värdena och skriva ut det,
Då kan vi använda oss av en print. Och sedan så gör vi på samma sätt som vi tilldelade värdet till arrayn. Så använder vi namnet på arrayn. Och sen följt av code brackets. Och sen så säger vi vilket index. Så om jag säger en 3 här nu. Så kommer ett av de här numren, en av de här variablerna i arrayn att skrivas ut. Och då kan man fundera på vilken kommer det då bli. Kommer det bli 420 eller kommer det bli 1337? Vi tittar. Oj, vad bra att det blev ett fel nu faktiskt. Så jag mixade till det lite här. Femman finns faktiskt inte. Den går upp till 4 men den börjar på 0. Och det här är väldigt vanligt fel som händer med arrays. Där man råkar ta och göra en för mycket eller en för lite. Och i det här fallet så kan vi se att index 5 out of bounds for length 5. Vi försöker alltså komma åt nummer 5 som faktiskt inte finns. För den börjar på 0 och går till 4 och den innehåller 5 stycken. Men om vi tittar här nu så har jag försökt komma åt eller har jag försökt komma åt den sjätte positionen och tilldela 1, 2, 3. Och det är inte tillåtet för den finns inte. En sak som är värd att notera om arrays är att arrays har en fixed size. Att om vi har specificerat att en array ska ha 5 stycken slots eller 5 stycken nummer i sig. Då är det så. Det kommer inte ändras. Så vi tar bort den här sista raden och så testar jag att köra igen. Och då såg vi att felmeddelandet försvann. För nu så gör vi någonting som vi får. Tidigare så gjorde vi någonting vi inte fick och det leder till en krasch. Då ser vi att nummer 420 är det som blev utskrivet. Så det här kan vara lite rörigt. Ni ser även för mig var det här lite rörigt. Men allt eftersom man jobbar med arrays så kommer man ihåg igen hur de fungerar. Men arrays används hela tiden för att datorer räknar med många saker. Tänk er i ett spel som till exempel Grand Theft Auto där det finns jättemånga olika fordon. När spelaren går fram till ett av fordonen och hijackar den bilen eller går in i den bilen, alla de här fordonen som finns nära spelarna, de lever inuti en array. Och när spelaren interagerar i spelet med en av bilarna, då loopar koden i spelet genom hela arrayn för att säga, är det denna bilen som spelaren har tryckt på? Ja, det är denna bilen och då är det den här bilen som spelaren ska gå in i och kunna köra. Som ett exempel. Och detta är egentligen array. Det finns lite andra sätt att tilldela värden än det här sättet som jag visade här. Man behöver inte säga vilken storlek det ska vara här, utan man kan tilldela det på detta sättet. Jag ska se om jag kan komma ihåg hur man gjorde detta. Man använder två måsvingar här uppe. Jag tror E har beskrivit det så där. Ja. Man säger aha, och då säger man inte new, utan då säger man så och avslutar med semikolon. Så man kan säga på det här sättet. Kan man också tilldela alla värden på en rad. Då kan vi se att den här arrayn kommer vara 1, 2, 3, 4, 5 stycken lång. Och innehåller de här numren. Så att om vi nu skriver ut 3 så bör vi få 0, 1, 2, 3, 111 eller 2333. Vi får 111, precis. Och det är det fina med utskrifter. Man kan alltid se vad det är som händer. En sak som är väldigt viktig att känna till också är längden på arrays. Så om vi ser hur många den här har. 1, 2, 3, 4, 5. Så längden på den här är 5. Om vi vill veta och se någonstans längden. Då kan vi säga nummerarray.längd och skriva ut det värdet. Och då kan vi se att vi får 5 här. Detta är användbart när man kombinerar arrayer med loopar, vilket är egentligen det enda sättet att arbeta med arrayer är genom att använda sig av loopar. Så jag vill visa detta också. Vi kan se här på rad 5 att vi har skapat en array.
Och det vi vill göra det är att vi kanske vill skriva ut varenda värde i arrayn. Och då måste vi, inte i det här fallet måste vi inte, men om vi låter säga att arrayn inte är 5 utan den kanske är 5 miljoner. Då kan vi inte använda system out print, för det skulle bli så många prints så att ja, vi hade kunnat scrolla för evigt. Då måste vi använda oss av en loop. Och ofta använder man sig av en for loop eller en for each loop. Vi väljer nu att jag väljer att använda en for loop eftersom vi har gått igenom den tidigare, men for each är någonting att föredra tycker jag när man går igenom arrayer. Men vi använder en for, man kan använda alla loopar. Alla loopar gör samma sak. De gör saker flera gånger. Och eftersom det är flera saker i en array så passar en loop jättebra. Här säger vi int i är lika med 0 i mindre än. Och här när vi säger mindre än vill vi inte säga 5, utan här vill vi säga numArray.length. Och sedan vill vi öka i. Och därefter vill vi skriva ut varje index i arrayn. Och då gör vi det med systemoutprint, namnet på arrayn, indexet för arrayn och variablen i som börjar på 0 och hela tiden blir större är det som vi vill skriva ut. Så om vi kör koden nu, då kan vi se att varje värde i arrayn skrivs ut här. Och det fina med detta är att om vi ändrar loopen storlek så kommer arrayn eller kommer arrayn loopen att skriva ut det ändå. För vi använder inte oss av 5 utan vi använder oss av längden, alltså storleken på arrayn. Och nu ser ni här att jag ändrade storleken, vilket jag sa innan att man inte kunde göra. Men det kan man göra när man skapar arrayn. Då kan man sätta vilket värde som man vill. Men efter den är skapad, alltså till exempel här nere, då kan man inte börja ändra arrayns storlek, utan den är satt till så många som vi har deklarerat ifrån början. Det är där listor kommer in. Listor kan öka och krympa i storlek. Men det får vi ta i en annan video. Detta är arrayer och lite hur man använder dem. Arrayer kan inte bara innehålla nummer, utan kan precis innehålla vilken typ av variabel som helst. Så vi kan säga att vi vill ha en string array av namn här. Och vi vill att det ska vara 3 stycken namn i den här string arrayn. Och sedan kan vi säga att det första namnet ska vara Josef. Och det andra namnet ska vara Ehab. Och det tredje namnet ska vara Linda. Och om vi då vill skriva ut varje namn i arrayn så kan vi ändra arrayn loopen här nere till att istället för att använda sig av number array använda sig av namn arrayn. Och då ändrar jag det bara på 2 ställen och sen kör jag koden och så fungerar det. Så detta här är grunden bakom en array och hur den fungerar. Och det finns mer saker att lära sig om arrayer. Titta lite på Ehabs PDF om det och får se om jag gör en video till. Men det var allt för den här videon. Tack så mycket. Hej då.